en við hugsaðum kannski að blæði okkur til við að rópa hurra og handa sveig. Kundadalur 3. september 1922. Og menna löte, færa hapi og hva ui, að spela átjöfandi distin og mestara hætti. Og að hún fyrir hennar fótbolstist í fyrjun hefur ongandi verið svo stórur som nú. Klaksvíkingar eru komnir fjölmentir til hafnar að vinna aftur mestara hætti, som þar ári fyrir stóðu til að vinna satt og arjari af, men mistu á stöttjunum. Hva ui spelarnir færa til hafnar langu degin fyrir distin. Boltfímivonkeren Johannes Jakobsen fyr til hús að sauna pjökanar til fráfyrirna. Og í hóanun og hónun, eins og öllum klaksvíkingun, skal ósýrin ári fyrir nú aðurlönast. Vi måtte vinna og það var semst klaksvíkver í hán. Þeir heldur sjaskot að læginni súr fyrir Björg. Mæti boltsnittlingurinn Jón Sigur Jóhansen fyrir upp að detsi að svela sér á hann. Hvert man hann hugsa? Að vinna það aftur, ha? Að spera að vinna það aftur, altså. Verjaskansen Oliver Thompson stendur fyrir sig sjálfan út í að detsjunum. Hann hugsar í Valessuitt, þú hetta verir hans aðra sænastu dystur á mæstara Daldalínu Tjokkvávi. Fá að fyrir mig skapja aftur, það er sjálfan ekki að segja. Tignin, tjá mest vinnandi föresku fótbolsmanningene stendur upp á spel. Stoltleikin skal endurreisast. Sterska samlega känslan och patriotisman i Klaksvík hefur djupa rötter. Och är den i ettersätna hemspartian mentes Klaksvík till att gerast vinnohaborgen i landenån. Medan land i allt nutest under hemsvuffent och boskaparkreppen i Uyholtrush och Arnon, ädna is Klaksvíkingon vid kinsom och vinnohatökon är vänta gångtinen. Och idrottarlian verbirer den eisen i Klaksvíkingon blöjer till Arnon, Tui ká ui vann ikkje fargin 6 mæstara hætti ui tamun körg og 50 árinun. Det er ikkje óhugsandi at vinnulige framburirinn, samanhalti ui styrsna jundur laknastrunun og sigurskon kanskja ká ui hefa gynnsi hund til hund. Ja, jeg vil sige at i Nujandrolltrusjunum var Klaksvík kanskje eina råande næstan ui vinnunni, men ui trusjunum ta kom annar stø i Føroyum, vel fyrir sig vinnerliga. Men at 36 lige kom, det lukkar som var et annat trin av rakettene, vil jeg sige. Det økte om samleikan og stoltleikan, og etter her at vi stod så framalega, det ønsken i vi tog, det var et tiltid i året her ta, at gongst KU vel, gongst Klaksvíkingen vel, gongst Klaksvíkingen vel, så gongst KU vel. Alltså själv kvällarna här, när vi tränade, ta var falska plän. Så säger han, äldre män kommer och arbetar och huggt bärmjön. Kanske vi spalt. Klaksvíkingar hade en av goda traditioner för fotbollen. Hade vunnit en ägfärgmästerskap så gärna det började. Och ta först i trusjonen, eller mitt i trusjonen. Ta hava der en ekvlega góan hóp av mannen og i ymsun aldrin som renna saman her og i eina hæld i 1936. Jeg har vært hann generasjonen vi Ólafur Thomsen og Magnus i Kjellnes og sujan er koma Eyjólfur og Paul Sigmund og sujan Sigur og flere. Og ta til saman gjörde ta at det blei et sera gott lýsjadamann og etta var allt góð fótballspelar. Stuyr kemur í sigursrauna tja kva og í fyrstu trusjárunum. Ætt atarlíkskifti er í umpuna. Som fralegjur sast skrokkurinn til eina nutja spennandi manning. Og vi tog eldhuvaja oddamannanun í felanun John Reed Bjarstalui som undangongumanne ver vinnarassi í venjan gróursett og hverjum spelare. John Sall segi okkur mjög allir þegar. Það var bráin við. Það var eitt mál. Og þér her. Þér fram. Og ekki spekulir aftur mál. Þetta er her mál við kan hafa. Vi var så öliga väl, helt så öliga samman. Och vi hade inte några problem med kvarn öron som så. Slätt inte, tvärtom. Men Jacken och Gölgen sa kvarn öron och
så det var bara så. Så det var bara som en familj. Alltså vi hade ju lia, det vill säga. Alltså, vi spelade och hade en gavallbehandling. Och närkade som, det vill säga, kanske en bollbassare. Att vi var lite när tränade och kvällde han här. Att det var inte vi man sträckade oss till hus. Man sade lunch och pratade. Och så kom det komma fyra att det kom lejare där en annan kamp. Så möttes man ganska hemma till omkron. Kom in i golvet. Och konar var nekvi på en gång att där. Och sen tar vi gjort något tilltök. Så har jag alltid allt till. Och hemma tjafs och gav gånger så helt släckte gins. Tog jag vara familj med oss och ta träna vid trojkvallen vikna. Men så satt ni att jag nackade av fjärs och tar var det kommande på fyra kvallen vikna. Så i allt det var sammanhållet. Steipen är faktiskt han som är Hettebauer. Ständer faktiskt fyra vänningarna. Och jag har mänkat hårsta själv över det att om det är det var så fall i och det var så lätt att vinna och att och titta där. Men lät här färra, lät det bara halta då. Men jag hade själv att att vi inte vann det olycksaliga allt. Og i Klaksvík var det færrena avtalnast etter betri urslidun. KUI hei ikke vært mestare søgjane 1931, og at HAPI hei vunnet 3 FM-heiti og i 1 køyr fra 1933-35 måtte teka fast. Men i 1936 brakta i atur til KUI. Og i einan løvlegjon og underhaldande diste mot i HAPI får et søvelitt stafettskifte fram og i Gundadale 20. august. Framherjen Paul Sigmund Sørensen skjedde hva uja Mastarakos vid Tveimund Malun henta degen. Paul Sigmund for Romano mot Malun, Malmar som blir utlyfterne på Malmannen, og inn og i Malet! Han får det sin i Jøgnen! Jo, nå er han kosser Malmun! 2-0 for Paul! Da mener jeg alltid at han har til 24, at det var anka det vi er så. Det var en av beste som tar Malt oppe grunnt av det. Og han kan se hvordan jeg var på bunten. Det var så allmyntelig hva vi brennende ansvars. Det var smekkfullt av folk som han sette på bakken og alt det. Leiklige avreiser til hva i 1936 var så mye samførende, og FM sier en samsværende greier, at her taktest et nytt størrelig er være født. Tannværhoven var største av de etter, ta i hva i spelende endervannmesterheten. Knusande 6-0-sigeren og ærgasta kappingarnetan og hape og i landskappingardistnån i Klaksvík måtte være greit tela. Mæstare heiter var Tritja, vi teprun sikre og av strusfusare på 36 ved Manning, en 11 ved sted i havn. Jeg sikker for bultene fremme av 16 meter, fra Gulda, fra Guldmund og Gulda. Han reker. Det var sånn ikke regn. Hvis julfører er tersen om det er vind. Og så langt han i fire, og alle veien leiper opp vi mamma, Olar. Og Mr. Bolton kommer og lærer av Tora. Og jeg var lyk 8-5 meter. Og jeg sa, jeg kan ikke på. Og jeg langer til, han var akkurat inn i spongene, så det kom inn til meg. Hver mestare heiter Vonnia Utevatlen, kjørtest heimferie Norrratter vi Preit, Minneli, Kjøbeie Spelaren og Askovaron, då i Klaksvíkingar kom och fjällmäntor om anna britserna att här kom åt färgamästarnån. Ta i prejtlej ät så fart där på lukerna. Jag säger Karl Gottmund och Magnus och alla attletar. Och så sjunk jag alltid i svarte vajta grön och ångt. Det är lite ät. Och halten orkestret stod alltid i tåg och möt i sådana. Det var helt fan. Och så får vi bröland i hans och bojen och i dans. Gåa urslutna tja kva och i hese i arren i er och inte kommande av omgång. Mannen kjenna 36-linnen heier fjellbrøttar dikter, men grundarleie under gode urslitnen vært han sterska og velskipa i verjan. Beste spelare var Jan Sikurs. På Sigmund var han som skorra i korra de evig øynasfer. Og Steinbjørn Øysen. Og så høttet der en av verje som sier Sper Tveidal, altså Eyjolf, Elar Thomsen, og Karl Gottmund og Max Kjellnes. Finke oppbyggt en av så øyloksanje sterska verje. Varje pastoren var oallmäntliga gånger.
Jeg trykker vi til at vi tatt ut de beste verdenene som var i forrige dag. De verdenene som vinner av mesterskap, ikke et enkelt mål. Det er ikke her man vinner av mesterskap. Man kan vinne en kamp, men ikke mesterskap. Det var helt fantastisk. Det er hei alltid Olaur, bort frem og fyrer meg, Olaur Thomsen. Og han er lykkes som en slags sviper, ja. Så Olaur Thomsen til dem, så han var øde stabiler og faktisk en veldig skanse til å gå i. Her Nåsværsvain, han var ringgrad. Han fikk jeg som regel at... Jeg vet ikke hengt vi gjør noe, men jeg vet ikke. Det er jo ikke jeg kan oppleve alt. Jeg spalte som regel Høgsbakker, og hvis Ola Thompson ikke var vi i Ødlagsvars, så før inn i mine for Ola, så mange andre enn mitt plass. Det var bare altså, og det er jo en god tøytning, den flottningen, som så. Man gjør det jo først under vendinga, man skifter jo om, og så fortalte man den heida, som så ikke nærmest er en tøytning, at jeg ble flott til Lutsenter. Spalte jeg faktisk største verje. Vi hadde skjøter og gode mennene frem som kunne gjøre mal. Alvin Jakobs var en av de aller skjøteste. Vøtlen var sinter smalere i Klaksvík. Og da så kom til havnene og spiller vårt. Og nå er vøtlen brøyere. Og det var ikke rymlig å komme jøkken. Så søgde spiller og var her vi. Vi spalte nok skjøtt frem av søgden. Vi hadde gode mennene søgden. Alvin oppe på høyre søye, Johans og venstre søye. For Sigmund fra spørsmålet, han har alltid klarer det her. Skjøt fantastiske harsler. Jeg trener som oftest vi har kjøtt harsler. Teknikeren er mer, han er vanlig, men det er mest til å slippe til å kjøtt. Men jeg var maltjukk. Men det fører en ekkert bom, men ankerføren ikke. Hva utgjørte etter barst i 1938 og vann mestere heite 3 år i år igjen, en så der hadde gjørst tvinnende ferier i halvtrusjørene. Avgjørende dysteren stod etter mot i hapet i havn. Johannes Jakobsen ferien, jeg har blått etter noen, har ferdig ut til Paltsikmund i venstre sjøye, Paltsikmund inn mot 16 meter noen, alle veis er det vei, de skjøyder, og Baltre far, og inn etter, ja! Altså, da kommer stansen her, tror jeg, til Paui. Alltså att vara på plan i här i havnen och så sjön det vinna det var eka. Jag minns vi hade såna tonner vi får boltrand i ovanjön havnen där vi så en stor runt tonner och så sälja in att tors kafeteria som tar vara vän från kontar där allt. Kom vi in där men det var inte sälja populärt så hade man några vi brukte det här i tojen. Det er ikke fyrir 1988-trus at hva vi fyrir at endur skova sina leikskipan som hei verið hans sema og et manna minne. HP var eitt av liðunum som langt hei tíkjen og ikke stuðbrygtinni i fótbolti til svein. Vi var kanska meir upptrydni vi öll spelastuðin hefði tíkjastni. Og til dømi sá som at þeir flestu tæmum som vi spaldi saman við og frangjaldin til HP. Og ta blir praktisera rævan ikkje spela 4-4-2 mittland næstni. Så vi spalte faktisk sin ørvis spelstur næstni. Og ta kunne virka sinter øvrigt til kvarta spela mot klaksjungu næstni på en. Ta er høttes en fast oppstillingsna. Og man kunne renna sin ujana vi kvarta næstni. Det var helt imisk spelstur næstni. Jeg må ikke kalla verfjøssystem, kallas for 2-backsystem. Jeg skilte dem at jeg spiller. Det er bakkene, jeg tar løy ut av søgene, og så har jeg havbakker som dekker i vansjene, så jeg tar dem opp. Altså, jeg forstår dem at det er så gammeldags. Så skiftet vi til 4-2-4. Og for å fokle vi å spille, og en vinner i smadur. Det er lavt fire å spille, det er som at det blir flere spillere av øtlen. Det er nemlig å spille sammen og alt det der. Det er 2-backsystem, jeg forstår dem at det er bakker. Magnus spalte attasen med, og han kom ikke langt under tom 6 meter. Det var bare at det sparska i bølt. Men han kom fram med min og spiller Magnus. Ta sammen hvordan gøy fotballspelere han var. Fantastisk fotballspelere. Og så 8-0-0, da får vi 4-2-4, eller 4-4-2, ja. Vi spalte 4-4-2, ta medelparten i bølten, så kjøtt som videre bølten, så var det svaret til Venkere, så var det 4-2-4.
Det minst det första året, det största vi måste ha på i Klaksvík. Vi är 4-2-4. Vi är ivrum på i hoppet som i Nekve. Vi förde 4-0 till 11 mot varhörd. Så vi gick inte rätt. Ta på fundert av det. Och kampen enda 4-3. Om legendsen tjock har vi till en av mera nutumans läggskipan töktes till att lösa upp för en mera livande och smittlig och spela. 1993 gjordes det ett gläseligt år tjock har vi. Tar vunno allar dystinar vi rötten mästarspelet och tryggt av oss här FM-sigaren fjorda årigare. Jekvan Jakobsen ger här ett av malen och i 4-1 sekunder på tepe. Det är så här man spelar en gåan det är att ha flejt simpelt än bär. Man kunde till dem kasta bulten ut i anabori och så får det fram sig man av man alla vägen fram efter. För det spelet gick inte så kött fyrs ett tag, kan man säga, som idé. Det är det inte. Men det är ganska lite bättre tog ganska till att älvera. Men man helt var på ömmat en ägg mår plås, kan man säga. Det blir inte att det är träckt så ägg som är. Det var inte vanligt att faktiskt en väger spelade faktiskt gör gömma halv så här. Det var det inte. Det var ett hårdt faktiskt tilltag här framme, ja. Det var så gav oss bollbehandlare som gör Sigurd Steinbjörn. Det var löjsa spel, ja. John Sigurd, han kunde sätta tvärtrycka spelare av. Och så hejman Steinbjörn och Mini här. Och han där kände huvudstrategen. Heldur ikkje i 1970 var nekkar i Stoka og i Kurl. Tar vunno atturmeistare heite, nu 15 år i årene. 36 manningen røkk av i Valleikli og hatt noen hess i årene, og spelerne stod i fagrasta blomma. Atler 8 kvursen avmissande leiklod som parster av kraftfot lo endene, men det kjerte ikkje borster er sommer skarra og framur som einsteklingar. Jon Sigurd Johansen måtte være han som bæra vattlund. Jag är där för att men de så olycksaliga var att dribbla. Och det gjorde ju en ägg väl. Bottenlöden färdas stort att ett lejler ut i Eirik ut i Hörpens Fyr. Eirik och Skjuts och Hätten och i Brastain Tjokavi här lejper. Ejolver uppe hettar han utifrån. Och Jon Sigurd är så här eisen. Släpper på den första Habianen. Släpper på den nästa Habianen. Via reka framme. Det stäcker så. Ja, han dör att spela fotboll i kvart. Hatt här var vi först, John. Han tränar ju själv sen det är. Han spelar bara så överlags helt fantastiskt då. Det blir ont redan allt. Alltså att träna med honom det gör man så skammen och det. Men fick inte testa inte bult nu. Hur så det så struttas faktiskt inte bult nu. Han går inte hålla på bulten akkurat så och fitta så vackert. Fantastiskt. Inte skjuta men då behöver vi handla bara otroligt alltså. Jag har alltid sett det bästa som jag ser förr alltså. Tekniker. Jeg svøyma i grunnen, jeg var framme, jeg var av mine, jeg var atre, var atre av mine, og kunne svøyma og dribla og atre og fram, og så var det. Jeg hadde den beste spilleren jeg kan være i førre. Bete enn tål til alt. Etter 5 år av Tintanon, sanna jeg kva ui, at motstøvan var færre herna. Time var greit at Hape var nu bekvæ takka distin oppvittar og mestare heite. 1901 var fjers, gjordest herasta kappingar ari her til 26 linon. Disteren mittlen Kva og Johape og i Klaksvík og senaste omfære gjordest nu en finala vi løyt. Kva og i kontestanda seg vi an leitje, Hape hei fyrir en egnia vinna. Spenningaren fekk ikkje vire nek større. Du Hape er vel gau for bussballer. De bara granserar spel som tar ut i en kavitutt. Mellan som vänjar. Det var så kurs. Jag sa att jag går för att vara hoppjärn. Även Lamma och Gunther, Hirnals, John Estroy. Jag minns alla hoppjärn. Jag minns inte, men hinlin, jag minns inte alla spelare. Men hoppjärn jag minns jag alltid till. Sverre Jakobsen, Vega Jensen. Alltså hoppjärn spelar alltid gråga om fotbolltearen just. Det ska gå göra en tjock. Men tar halt i spalt. Tar spalt fast längre vid basten alltså. Hade mer vast flytningar vi tog. Vi spalt skjuter halt. Skjuter framåt en tår. Så att värjan halt var allt på plats och kom där han kom. Så tar det går alla var ösnen. Här var
Her Nelsen og John Esterøy tar den. Tar gode over der. Det var slett ikke det. Men jeg halte faktisk vi stod og valgte hva annet. Jeg halte at de fleste distene jeg har spalt mot hva vi var, var disse som da stod til å spille, tror jeg, det var gode leikere. Helt eminent gode leikere, flere av dem nesten. Og det var det samme som vi tatt. Sånne dæveren 22. august 1971 opprann i aller fakraste vekkere. Gravganger var å slippe til Klaksvíkar henta morgenen. Folk i 100-tale helt og urhavnene, annakvørst vi preit, eller iverland vi drønte. Ferafølgene våre som ekv at HB-mannen kjenn måtte være også en til Klaksvíkar. Vi skulle iver om her Fuglafjæren, og da vi kom til baten så var han slapp 20, ja, eller det var fullt. Så vi valgte bare etter Montra, i stedet for etter Kjømmasemnen. Og så var vi til setten i Iver, men så får vi neste tur. Så. Her var i Østene Conner, jeg var Askoarer ur Østerøytene og ur Havn. Og det var så mye jeg var Færgan, hun svølte i Iver Høvlig til alt det fattes. Så da vi skulle i Iver om, da nøddes vi til å fære en leid etter en utvarerbad i Lørvik og få han at føre oss i Iver. Minnes meg rett, så hadde vi da eisen i omkrar av spilleren og omkrar officials til en datisten vi opp. Og i gåvekronen savna is kring Vettlen største mannfjølt og i nekrand og hei vere til fotbollstist i Klaksvík. Det er kåka i alt. Det var øyelig spennende. Det kåk skulle bare vinna til datisten. Og i okkar av er, vi er ikke annet enn til at tar fyrir vinna til datisten. Det har man bara gjort i 5 år. I Rokna är vi för att vinna, 100% säkert. I 1.5 Rokna är vi till alla flesta spelare som hoppar på Ibo-Bostrom och vi vunnit till sin arm för att bli en. Det är Rokna vi är. Vi skulle vinna, det är något som vi har. Så mentalt är vi att vi är att vi räcker resultat. KUI hever manna sig och i enare 4-3-3 uppställning kända det igen. Spelarna är då kallade här Somme som är vår mynta chattnena i 6-3 linon ödlarene. Oliver Niklasen är nutjer i Malinon och Eiler Jakobsen hever tråka Paul Sigmund Sørensen är vi alla på någon. Annars är Lige obrøyt. Papen stittlar upp och igen i Alupsfusare 4-2-4 uppstittling och i samsvärde vid tredje läsa kräver vi om att hemma röka eller stöcka. Men till KUI vi lägger fyra som ett olöje då i dysteren börjar. Og man sa til at det var atlave nægget særligt, tandægen. Og til han var bøyna vi, jeg minns jo da middelen 25 minutter til jeg var gingin, ta vi kå i færd, fyrsta mann. Middelen tenk, middelen av skåd, og en avlevering, og kvar er nått jeg kom opp. Så kommer Hadna Spassi til høgten 4 mann, og Steinbjørn Leibro på hendene, og Valsen inn i etterlån! Kå i er råttelige vi i velotan fyrste løtena, og avloppene skåla om han måtte ha på mannen. Og om vi en fyrre halvleik kommer så tann til Borevenn, som ikke har vært nyr at det lagt til Sjøjane. Valsen er skått fra Haggersøje lengst skrått frem etter, og innmeldt 16 meter, og jeg renner opp. Og hetter Valsen, Malmann kommer ut, og han stekker av en tvært 25 meter frem her, og han stekker av, og det vil si at han forsøgner henne. Og jeg hetter, og nyttjene på Malmann, altså bøyne Valsen normalt, ja. På Malmann. Han kommer som nyer, 18 på Malmann, og en meter cirka 800 stangerna, og dets inn i synet. Og dømer fløyter mal, pojker mine. Nå blir han hoppjørende råpa vårt. Så alt det kan det være. Så dømer venn seg ut, når linjevåten blir vinket. Jeg ble spalt fram fra Høkkesvig og Kovi, Karl Godmont. Spalte en rettelig høy på alt inn fire. Og da jeg kom inn mot inn i feltet til dere. Vi rann ut ur malen, som vanlig det å gjøre. Og at jeg takket på alt det. Men uten at jeg kom her til, så ble jeg faktisk renter om galt. Og dette som jeg gjør. Og jeg mest sikker på så at balteren får gjøre en 18-firme. Og så får jeg inn i malen.
John Fitzgerald. Han sender helt til botten, og han vil ikke lete han egen foran. Så færre Olavur han. Og 18. Dormannen fyrer tåser vi John. Så legger Ekka og Pui, og til nok så hardt av fire ganger her inne. Og takker alt i enda vi har omkommet i utvøster, hvis det ikke færre sikkert. Dormar i distanen var nu januar gamle 18. Gregersen, som heier dormar av Prek, og heier døpt nekvar distor i masteradeltene til ARM. Linjeverjen og koldømte Male var 20 år gamle Jakob Thomsen. Men för mig så är det också när bulten vill spalt och lägga fram efter och Steinbjörn renner att han har bulten och fotlar i fär. Men han är loften och han renner ut av malmannen som är kvar Torsten som kommer ut, lever upp och Steinbjörn renner av malmannen. Och i munnen var det inte i vad stod att det var ett fruspark. Och jag hukte ut av Jakob och han vinkade i ösnen som linjeverjer för att det var fruspark. Och så minns det inte mer dramatik om det akkurat det hände. Det är nu bulten kommer in i hapen malfältet. Och Karl Torsten som var stor med över ska ut och täcka bollen. Och jag såg att Steinbjörn ränner igen så Karl Fisch fäter bollen, annars är Karl Tidjan. Och jag vet inte så för frusbarts, det är så enfaldigt det här. Och i Gösmala är kommit fems uppdrag och brott av Näck omröta till Boronon. Och nu kan kvöre Sunne läge Kjallver möta om det som hände. Och han stacker! En oj målet 2-0 till KOI. Bolterin sast ikkje stakko i mål i fems opptøkene, men vi sutja at Steinbjørn og Kare færa bajer etter boltenon. Peter Reinerst, som alt sjåa fotballsdommare, hever hokt at opptøkene. Och han stakker! En oj målet 2-0 till KOI. Ja, det är inte väl lite liv om att han får en malman, Gus. Och här är han på en sån där rej och hösten här. Och långt här är han alltså. Bastren är här alla, ja. Och långt här för han upp och pressar malman. Här. Nu kommer Bastren är ju. Och alltså att han blir med en rång av yards kan chans att spela han av bult. Ser inte väl vilja för att malman är heller inte släpper att spela han. Så alltså utför att höjs så kan man sagt han säga fruspark. Morgon så. Alltså testen för fotbollslagen ju idé. Jag har angående det som låg från John Ronald Fjörs. Men testen ju en idé att det är att man är inte lov att främja kroppsliga kontakt med mannen. Ta han över handen av bulten. Ta över hans utkärra. Men för jag färg in och skumpa en så gillagare så ska jag ha bulten innanför spelgärstand. Och ta på det man säger att du klarar att spela bulten och i nästa fas. Jag har skrivit hela Böjtvej så svårt för att jag spelar bulten. Och det är aldrig känns mer nere. Han kastar sig upp malmannen och färg inte bulten men klarar övriga malmannen så för att han heller inte färg. Spårningen är som nu. Hvis malmannen inte blir ändå klarar han så att fälta sig så för att han förfättrar bulten. Och ta malmannen möjligen färg malmannen inte kär. Han får ångande, alltså kanske kommer han för längt ut i mån till bulten. Men här då. Det är inte nivån av bulten, malmannen röker inte bulten här upp. Så som jag såg det. Så röker han inte trots bulten där. Men han får inte möjligen att täcka skritt i efterhält. Så om han är finnig han eller inte täcker han så bär jag inte om. Domaren är på en ständer efter nulltummans reglån och den instruktionen vi brukar där ständer han omättade av att placera över. Hållagsstövan var 1-0 till KOI. Klaksvíkingar höfðu haft munin í fyrri hálfleiki og stóðu tvö til að vinna meistaraheitið satt á Arjóriam. Men leikgongdin brottist í seinni hálfleiki. HP tóktist nú að hafa fengið Tamaralda fjöltrunum og tók KOI á báli við góðum ágengandi spili. Og langu í 3 minúti brakta í. Ekka litra svo höftinu í brottaginn svo KOI báttunum til langur inn og kom ei á heginn eða hans sem er ekka til vinstri svoju. Vi inne var väglinjen i Olav Thomsson i tjonen. Ägga sitter i fyra räckare bein i Olav och till hoppna spark till HP vid vinstre sujen. Nu ska Ägga röna sig vid sujen färlig hoppna sparken. Det är just favoritpositionen i vinstre sujen vid högra bein. Skruar ner malen och han vill ha in i ett stövare. Hej, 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 Målet til 1-1, som Paul Mikkelsen gjør vi høttene inn i UK i Maltegjennom, kjøver dystene nytt flå.
Hape tegist erna og leggur kva ui under trusht vi gavun flotan til ålderspela. Spalde vi en nok så stor fleksibilitet i hesten, så at spelene kunne skifte plass i hesten med en spalde. Så det ble jeg sin ørvus i hesten, og kanskje sin verre spelemåter i hesten. Så man visste ikke hvor vi var hver vi kvart og så hesten. Særlig hvis de hadde satt seg kanskje synder på matsoppdekning og så, et annet etter at spelene ikke kom, så kommer en helt annen spelere kanskje å komme for å oppgjøre alle opp i hesten. Så det er vi kanskje forvirret der synder i hesten. Det kan bøles være. Jeg har alltid en lærestand i at alle tar åskårene som valgte å komme nå til Klaksvíkar den dagen, tar gav vi oss faktisk noe ekstra. For det første var det en oalmyndelig vekker der. Og vi følte nesten at vi, så jeg følte edekvist, at havner at vi øtlen hessen her falkene og har tapt. Det er ganger bare stitt. Og da vi brått inn skjuter så inn fire, reker og hade jag Eyjolfs så ekka fotna botten till Henrik Högsson. Henrik skjuter men det kan ett la botten för Oma för det Malmsberg. Spelare Rabavon de Jon Kuitas i Atlant Alvi Atlant sidan har like. Och Asko var där standa som har glow one så spännande och underhållande är det. Magnusson han bänkar Alvi som mystery till Johannes. Henrik Rättson Johannes ser fram vid botten. Så detta Johannes domaren Fruxlar inte Spelet skal alda fram, alle spelarene leipa fra botten, og Henrik og Johannes Hjotnatøken. Det stender framvis av Jonan 1-1, da vi færre verer under nye tellingsene. Det er ute mister Søyver takler, og på Kristoffer botten ender til Johnny Alvar og Beinevind, Eifen og mister Vansjen. Olavur Thomsen fyrir út eftir Eifinni, Eifin sér högt inn og í brottægin sér kváði. Olavur lefur upp, snær botten út til Pól, hver sér Pól, hann skjóttur og botten fyrir úi neti hugsiði. 2-1 til HP. Åskåren standa fast inne i avvöldning med en vid alltså där 60 minuterna där är fan nästan kommit in där är kommit in av avvöldning vi tar en undergeging utav honom Tomare Bruxlare till havet Jaja, det var öjlig katt alltså, det var offerlig katt jag hade honom nu är mästerskapet kommit att launa nu tisjer öll åskåren fjölden inne av avvöldning. Og her en veldig fjöld ut i sjølvare mine, det sjølvare mest havnafælt, og her vera børnur og her lytter og latter, og høyra stemningen her. Det trygg vi aldri med nægan i å se så nægva gleder havna, men nægra stend ikke en gang vi havn. Jeg skal så via livformannen fyrir Hoppe komme og avhøytanse seg. Og så får det deres sted i ekka og her i Steipenum i Amsterdam. Altså, jeg har aldri en kort som jeg var av en liste som her når til jeg såst eisen i 18 år, til jeg gjør det samme kvosser, men til jeg såst 18 år. Jeg var simpelthen, jeg har kanskje gjort mer enn jeg burde den liste, men så mye hei da tøytning fyrir oppen av vi vond. Det var giv i alt, det vil si. Tere skiver att Iljan äta tog klaxsjinkon fast. Nu gläseliga syr sig en chakaui vid brotten. Jag var akkurat Walter inne på rätt här nu som Reino Fjärs. Tog Jack is herren och på där här. Alltså att mot första år och i början skulle vara ett tappande år för Kaui. Det var otroligt som det Jack var på. Vad för fältet skuffas. Det största skuffas som är när alltså fotbollsspelare. Jag får själv in i omklädningsrummet så Kaj lägger natten av. Det var roligt. Man ska minnas till att Kaj sa att vi var mörkt här i Florida. Det är vi är gittna sex års liv. Och jag minns väl att Magnus Kjellnes, jag alltid var Lysibär, säger att du måste vara utavtor och starta distan uppe från Nudge. Det trodde jag så inte såg jag några särliga orsak till. Jag alltid att vi gör det rätt och det är alltid framgångs. Man har inte man skulle finna pengar i sig. Det är så kämmer. Men jag är inte så flera klaxingar där en sumpingar som flyr till Havnar för att spela på sexer. Han får bestämt sig till Habel för en massa. Ja, men jag hade inte kött. Jag hade lov att snacka med honom till allt. Jag hade inte. Habel var för hemma och stod och hade upp på bord. Det blev bäst där. Det här mamma inte tackar för det.
Og jeg minnes morgen etter, da første jeg vakna i, da kom jeg til her framfyr meg. Det er helt rettvise at jeg skulle tape. Og jeg husker meg selv om jeg sette bøyene frem av gulvet, at det er ikke for et arbeidstil, det er ikke livet for det, altså. Så mye alvorlig jeg gikk til. Og til fjøret jeg er gingen, og jeg er fjøret jeg er eldre i det. Men da jeg kom i tanker om han da disten her, så er det en av noe som jeg virkelig ble kjettere av. Jeg arbeidde fargerbjørn også da, jeg minnes han dagen etter, altså, til man tog ikke å si et år kvart som vi Magnus eller Thomsen eller Heien, altså, det var rønt og sagt bedrøvlet, sånn, det var rønt og sagt. Høyreren vær som vera mannen helt annar, og han sier skatt og havna mannen noen, og heimlei etter vekra sommerkvöldet. Ja, det var så færre som vi preit, og det var negfalt vi preit. Og det var sera gott lea og av sånne habefakkene som endelig hadde finnst en bilbukt vid Kaui. Og det var så øyelig gott vever, så at ønsken var under detje, alt var oppi av detjenen og fram i bakkanen. Og minnes meg rett så var jeg i sånne ene timen som var fram i bakkanen. Og det ble sånn ikke alle med i noen Klaksvík-lavn. Fjöret i år efterminneliga sier inn i Klaksvík 1921 saunavast 8 av Taimon Habegjæron som spalt vid 1921 til myndatöke og Estervötli og Jaun. Erik Hansen og Daniel Jakob Thomsen byggv i Danmark og Eirik Rasmussen døg i 2020, 28 år gammal. Stersk vinabond er knytt mellom hesar menn som gjerra gongoturar sjaman kvann leir morgon, eisne ferastar sjaman utanlands. Og hovuren han spelar sig vid bolten är framvis i 24 av damen. Stunden välkommen till Kjolsransäkan i Klaksvík. Samstundet som svaren var slagt var det fyra rejtingar gjort där att enterreisa flaggskipet. Spelare hade omhuxat att gevast efter landskapingarna under 1921 sanna var kött är således måtte sövan inte ända. Atler som ein brettet og jobb om armar og lov av hver øren, at steipet skulle de atter til Klaksvíkar under 1922. Ötlån var korsene greit, at det kravde sterske luter å få 36 manningene, og i så smått var ferdene eldast, og i så var stand, at hun får overrament at bæsa yngre og framfusne hapelinon som styrsene i kvarjon. Hedgerøyene blivet hei at KU for det første fyr i søve felaksens utveia i seg løntan utlenska venjera. Velle fettla Oslendingen Sølva Oskarsson som er hedrik hver venjera renter. Og nå byrja jeg med vise strempanen til 26 linnon at entervinna mesterheide. Jeg har aldri i løyven å trena så hardt. Finns ikke så fula viffer som han fyr vi har. Man sier til at om motoren er gammal. Hvis man fæder rett av motorpassaren, så gonger det. Og det halde til æren, 2-4. Han fikk tåre minnar oppå atter. Alle var eldre tåg i sin dag, mår minne, ja. Han leie så harsbygger han, etter unge på grunn vi, men ta fylltje vi. Og så ble det at den mesta samme leie som vi tåg. Ja, her var han. Salig her. Men det skulle til. Jeg kan særlig ha minst på Sykkemond. Det er gosht i øren, altså, folk kommer jeg fokka her. Jeg klarer ikke gengge noe, eller vike, at han har alt. Jeg vet at alt som klarer å komme på, jeg som kan kjønne meg selv. Det vet jeg jo om kan trene her, no. Men kjøttspill, det har brøtt jeg ikke nøy på. Då jag säger det själv, vi har så mycket äldre att det är snitt att lära dig att spela bult. Nu ska du ha en show. Jag har tärbjärgat och en ägg. Och vi kommer faktiskt i topp form. Sövarna kallar Entertalk sig i 1922. Det gjordes efter en jön kapprenning mellan KU och HP och i landskapingarna. Däveren som nekvarföringar spänter här var boja efter är i Hontom. Fyretrædenar fyret han avgjørende disten var å nett her som og som var i fire,
Pappi skulle vinna, KUI kunde standa sig vid anläggen. Einaste månaden var tann, än nu skulle spelas till havn. Klaksvíkingar leita fjölmenter til havnar långt dagen fyra distan. Spelarna färra fyrsta stan. Det är åkerst av lejene sår fyra björk, lejar dagen annan september. Men när sjåman Simonon i havn är gott att kvilla och täcka sig av lötton fyra distan. KUI-lige är att kalla fullmanna, men landslivsspelaren Ejolver Johansen, som är under utbyggning i Danmark, ska atlande komma vid flåfärre till följare dagen fyra distan. KUI hever, som Ivalest första föreska utrådafälla, galt i en flåfärre segel för att få spelare hem till togjande dist. Hon sitter och vänjar sig där nere, stämmer sig, John, som hon vänjar sig inte. Det här har gjort han sig, tack nog, så i rann och sådana nere och så här. Och först upp att han lejer dig, för att dysten skulle vara sådana där. Och upp, nej, här var inte det här var han, här mjölk. Så vi får till Örknadsjön. Och en sjåmansheimenon i havn är nu KU-spelaren om greit, är att en av tära bästa värjespelaren lägger väverfaster i Körkvall i Örknadsjön. Medan utländska flåfärre bojar efter bättre flålöjtjonton i Vavon, fyra räkar KU-vänjaren en av nödja lösning. Tryggve Ragnarsson, som inte har nekvar mästaradelda dystera bätje, för att vita, är kämmer ej alvor inte fram, ska han lösa nu. Vi tar kämmer, säger man. Han kämmer sig. Han hoppar att ej alvor kommer. Han är så nervös över att ej alvor kommer. Han tar inte att spela sig. Men han kommer sig inte. Så måste Tryggve spela. Långa lejardägen så just kvar vi vid hans folk i Stauron Tälle och i Havnargötton. Och lejarkvölte märkst fotbollsfeberen i Bynån. Så tulle sång och han gick sova där på sin ofri i havn. När klaxen var kom så upp och det havna men möttes och han sjöma så med och dansade väl låschen där. Till leja kvalde fram och undan tandisten. Och jag menar att det var doodlebox. Ett det var inget det lenen the firebeast. Det var så gott så norskt orkester. Och det var det lika som en här stämning var kommit och i att man alla och röpte kvar mörstare mörsen HP och havnamän röpte kvar i HP och så svärde vi att vi gör abakaj och tog. Det blev alltså inte råka lite alls. Det blev inte något så frihet. Vi måste vara nya snackar vi där om att göra pät och så. Vi skulle spela här och så måste vi få fri. Kaj och HP, allt det här röpte här. Så allt partiet kom på löjtjen och fick allt väck igen så var frihet. Så är dävaren kommen. Det har vi räknat ett långt nattarna, men sån och morgonen slutar i. Det klarnar i ervan, men i vavon är framvis mörkje. Och i Körkvall sätter Ejolver Johansson sig i flåfärre och fyrvå om brotten attör till danmarskar. Jag säger att det fantaserar att man säger att det är långt. Jag vet inte hur det ska omkring. Det här är ett sjukt av samband här, så får köta vit och så här. Og middagsleite hefur stóra innrasen i havnina rattelja tíkja díkvase. Rúteskipene sikla eikatúrar úr Norrötsjón og Esterötne, og úr vindaunon og sjómasæmnon i havn, suttja KUI spelarnir, alla klaksusbátanar koma inn etter vonni. Allir útrabátanar klaksus var veri havn ta. Og tutsi manna fyrir rau í ausin til havnar hann daginn, klaksingrun. Vi sér þau döver sjómasæmnon, þá kom það rekva inn í bóksfotni. Men það rau í sin norra allt. Så medan de dörrar blev det att snacka och så hört. Men så hade vi slagit med det här, vi kunde gå med allt. Efter en dörrar blont färre KU-spelare nere att göra sig klarar är färre av Sjöman Simonon och Nianu Gundadell. Jag minns till att han har hållit kanske förra vakten för bara lastbil för blasan i en Gundadell. Det var god stämning var det. Och gångturer i Nianu i Gundadell, alltså. Tack hårdt runt mig i Hötti och Bucci, alltså man var rätt nervös och ja, det var ju fruktansvärt, man störde fyrjus ner. Allt var inte spännande. Vi var uppe här och plantagen höjde jag uppe och vi hade stantmynt där uppe. Spänter. Här är stämningen som i Sörland. Gundadeller Kaukaje, nu klockan är närska just tror jag. Alla är 4 000 åskådare, största manfjöld till nekran fotbollstyst i följön,
hei stikva seg saman kring allan völlin. Fekkanir Nils Jól og Jekvan Arke eru bústastatur í arbeidshörundu. Ein nutjum hefur sast þau uppi ut við lytla útvarsfrasagnar klífanun og atertjunun og happy husnun enda degin. Ja, det är Teodor Jakobsen och Fuglafyrin. Och där kom det att vi akkurat har vår stad nere i Tyskland till olympiska lejtsnaren. Och det var ången som rättligen ville attacka sig att göra sig här i reportagerna, men hon måste göras. Och i halvdiga gamla så hette jag Teodor och spurgade han om han ville attacka sig detta här. Och han var inte Benjamin för jag färg allt vita så det blev han som körde reportagen från oss ner avgörande distan i 2.5. Och jag hörde alla dessa reportagen att jag satt samståndes ner i Regensburg i Tyskland och var spade en fotbollskamp ut som i var läst Danmark hade spalt och vi skiftade så i mellan Regensburg och Kundadal. Ett nytt fyrebrygte och i samband med fotbollsdistor i Följön så stända det igen. Ta og ka og vi hans folk fire disten, Jinko utan om vattlen vi kjelton, vi avskriva av en etkjante rakstraropen. Det var sånn vel møttes av Klaksvík og noe igjen. Havna men tar gløtt jeg sin tredje sned, og anker er overg unger, tar det i hoa at hevna så vi har kastet smakrøt etter dere. Men vi venter bare skiltet så løs at høtte var 18-4, så hokser man smør om det. Vi har kjeldene vært så så nervöser som tandisten. Vi vet att det hårsta är att det kom faktiskt ödbygden ur Klaksvík launa. Och det har nog hjälpt timen och mätaligen. Det har vi aldrig sett sådana kvar klaksvíkingar, så, vad ska man säga, uppöstar till disten som tandisten. Det gick runt om vart den andra disten börjar vid flöken och bannaren och annat sånt. Det är trick vi har givet timen. På samma måte som det gav åkken her norr et støyde ryggen. HP og KUI Mannavus er iverhøver vi som spiller som er i firen, men nekrar brøytingar vården. Nutcher og HP Mivøtlnån var Ragnar Hansen, og Bunchenån sådde så rønte spillere som Ekka Jensen og Sverre Jakobsen. Henrik Dahl var skatter, Nutcher i vergen i omåndeldisten er i fire, hvor hun finner Hemsdal og Manne Persson. Tjaka Ui var Tryggve Ragnarsson nødtjør høyre bakker, Carl Gudmund Henriksen var flottir av batchenon i myverjena fyrir Eyalv Johansen. Annars var lige opprøyt. Og så byrja i dysteren. Spenningeren var ikkje bæra mellom askovarnar ta i dysteren byrja igjen. Spelarnir var og eisne nærveier av fjoltre. Liene tøktust Jön Stersk, men løytes oss til ta vekra fotballspillet i fyrre halvleggje. Nervun vi i spelen och det är inte detta flåtande spel man gärna vill se av tvöjmon så har du en gavon lion till nekvar till fälldjur. Det är spelen sådana dist så först är så är man inte frigörd som man ganska annars är. Man får inte till rytmen av det som man vi först kan få fram. Det är vissa som öll boja efter när ett mål ska komma för att det blir tid. Tær Karl Gudmund hjá Baltna, miðin leggur hann fram og mótar brosta. Vær spæli ikki hitt mest polera ja, vær spenningurin og intensitetin kring vatlan og stæin í hasetta. Fram við vatlan vær spent, ein snórur og við nokkur pelan í mitt. Så det stod rettelig ikke av i kvart til det ble spennende fremme i hjørnet, og at folk hadde hovedet tråkast frem, og man så en ordentlig bo av i som snøer. Men her vil du stekke atter. Dømeren føles da at avskoerne er for norsker. Da kommer lengt inn om avsperringene. Man vil ha vært ut. Antje Mal kom i fyrre halvdelen ikke. KUI var fremme i sommerstere kaos. Men setni hållegger er bara nekrar fåar minutter gammal, ta i hape, lägger sig i åta. Eirik och Färan, och han Johannes Pura Fröjör, och John Ester Aiva Pura Fröjör i vinstra sida, och sätter vinstra bojn och han i möter högra malstolpa, och balteren sätter i leten om. 8-0 till hape. Alltså jag faktiskt minns det inte ordentligt, jag minns bara jag blev helt otrolig och glad. Eirik. HP var nu attur av Mastara Kås. Dreymeren 26-årslinjen stod till att brästa.
Bara ett kvarter var efter att spela. Men stolta vinnare Sivenjan och ökta orskan som Sölvi Oskarsson hejde Vajtajmon får nu att göra mån. Kva och i lejen och allt fyra är få till Malle som där hötte fyra nejde. John Sigur, att det är Magnus med Magnus Missran. Här är kommer in i mitten. Här dribblar Kjallborg för som äldre. Det är en viss möte så jag kan, men Eile är han typ av oss. Han stängs upp knappliga, pura ovant. Det var också ett mål som han gjorde i Einalfjärs. Det är gjort av fyra mål, han gjorde det syrs mål. Han kom mitt till den här prickan mål. Det är en mål till KU! Det är en försvarsmatesa här till Hape. Vi står under 6000, alltså vi det som är alltid det är färre brålar du ränner runt oss. Det var en helt exotisk stämning vi är här. Helt otrolig stämning. Det har sett om rätt att ta för, fick oljan i allvägen ta för fram till öppna högskyen. Och sätta flaskor den fyra. Tack om vi är mitt för världsspelare. Fick han sätta dem. Vi måste sätta göra en sån. Kar tvatsel högre och i tjej till vänster. Ja, jag syns att bulten kommer in där så jag ränner ut ur malen för jag täcker bulten. Och här är det väldigt läge tjocken framför. Och jag är helt det röpte i havet. Men hästen täcker så, så lyckas sparka runt den så att han får ut av kaos och så är faktiskt färdare bulten och tar en eiler som kommer fröjer här och sparkar. Han blir pura fröjer och sätter bulten ner. Han går mitt till den här bryggan malen. Och så han säger vi i dag att han går. Det här passar jag själv. Du har lir. Och han skårar Sjövås när de sansar läser i Gondadell i hessa lötterna. En klaxerskinkar som harmar just om att hjärtan var färre näka ett land tar ju en offera kvartor HP-bial som över hejet inte heller härlig och igen tar ju HP-skåra igen. Var Iva läser tar ju KU-malen skulle färdas. Ta färdelsen här klaxerskinkaren hickar och ser en halva man och han fär in och teker i jackan till honom och han alla i hans sånter och så brölar han upp i grånen och så vidare. Alltså det var... Han var pura allt öjligt kallt och här är du. Och så träckte vi det till sin drattra. Då sade vi, han sa alla tog in och röpt. Min drattra. Så vi gör det, alltså han murade mig in i här. Jag vill sätta mig, alltså ordentligen, att han slapp i omgå till jag. Att han har tä, då vet jag att jag är ut. Och fick det till 8-8. Vi var säkra på att vi var förmöjda. Jag skulle ju inte om alla jag. Man säger så här trusht och spänning, det här vi skulle bli i trotten. Det är inte som det är. Till hela västeren är Livor här i Gondadale. Vi är som urslite som nu är blivit. Falk och i hundratatale t-shirt innan vattlet. Klikau i spelarna som haltar kvar i handen och öron. Har vi en liten i Gottestavle. Johannes är här, Adler jubla. Det är klaxerskinkar i hundratatalet som nu för innan vattlet. Alla byggda männar upp som i det är upplevnet. Harjamöstare, 4-900 och 2,5. Så det här flöjtade jag av tars. Man blev väck i mannen vick ner. Så bara lite upp. Man blev klämma över här och där. Alltså, man kände inte helt när så fanns någon som kom och häckade på jag. Så var man lite på loft och... Den fula garvet stod. Tandäveren var färd här att här fick jag en av malen som tar ett brukfyra. Och det gör så att det vunnit. Det var ärgligt, det må jag säga, men en lärstan så följde jag vid att de tyska äran så kom till Hammar att här allra helst hade det lika stått det i 2,5 affär norrat som vi hade det affär sorat i 1,5. Så en lärstan var det okej. Okay. Vi missade faktiskt att Bastaskärpen har stått någon där. Det gjorde vi inte. Men det följde jag inte till att alltså, jag var helt i 28. Och man säger, och skilt och ges ner. Jag var en parter där var nära. Och det var otroligt ärgligt att ta jag. Och i ötlån affärakäten gav och klaxerskinkar illt av sig tog att inte sås till näka steg tog i dysteren en dag. Öje spann och tajru var det mest tajter tog i dag frattest att steg får sig över handen för den senaste dysteren och i kappen när var spalter viken efter. Så var det alltså till att man dysteren för att
Vi är förmästare. Men hopp i 80-tiskt är till hav, när jag var i. Och spännande vill de ha stejp. Och de satt att de får stejp för en lint. Och det var rävlig av ötterna. Jag måste skilja sönder det här. Men det var ständigt att en hopp spelare kom. Jag var inte sånt att hej samma sen. Jag missade den där. Kom vi och stejp. Heimferien kjørtes time og velhørt og kav i vihalsmannen og minnelig. En stor parster av ætlån utrøreflåtene i Klaksvík fylte skåndarstene Førja Bjør, som heier kav-mannesene visser av feriene nårer. Det var nekve utrøreflåtene, at det fylte sånn rettene. Det var ikke så mye grint var det. Og så kom Klaksvík, Hvitebjørn og Klaksvík, og det var fløyta i her, og stor møttøk av her, Klaksvík, og Sig Laksa var så borgarsjör Laksa då. Han är röv och John Bjartal och han säger några år. Och så blev marschera hem och i kajen. Och själv spelade jag till dans då. Vi, alltså, inte vi rack-racks, men vi är en orkester som är scarecrows. Men tack vare det blev vi sipar till Vicks, till harmonikaspelare, han så Eiler skulle spela någon dans. Det var vårt lilla flackasläge som hette kaj. Så kom tutsen kvalt. Alla botten var viking till den dövra. Och så var danser i höllene. Det var även folk som kom ut av höllene till dans. Dansen var inte lika till att hålla på film. Det här minns jag aldrig alltid. Sövan om sex och trus ligger till KUI ändar nästan äventyr känt vid FM-säkronen under 1922. KUI var efter att hända någon. Skekveren, som avgjørende mål i under 1922 vers gåte vi, stender i det smurter i glitre og i heimen og kjømalskyttene. Her finner du eisende takkarkvøvene, som annar føreskje folkantingslimeren og i verka og i fjeppare, fjerde i dag og folkantinget til klagsugar etter disten. Men arveren etter 36-lige hever vært tungere å bære. Størfing og urslitene, tidligast at de har haft en lemjante, helter en stimbrant i averskan, og at det er KUI-manninger som har vært rønt av vondet seg i skogkanon og seg i skjæren fra 1936. 1922, og er det to av gittneste føreske fotballspillere i Øtland, Klaksvíkingurin Tóti Jónsson var føtter, marsker til nesten et sideskifte til KUI. Feleie hever støvet fastere gode spillere, men onkelsvekna hever anten ikke vært samsværende fuser seneste sløk og fjøret til årene. Avbjøvingen verer helst at endur kveitja vinnare mentanina, som 36-lige er våre fremsta uimenten av. Tar spalde så avmetallige vel saman, og ikkje bare ui sjolv og fagbøltene, men også rundt menneskallige virkaudar, øyla vel. Det er dukka gode spelar, rutter. Det er spalde vi til saman lina til at vinnas, ne? Så det virka i rævnek som man eint. Vi har vunnet på vinnarle, kamratskap, og sammanspel, alltså. Vi vet inte så sammanspel. Tar hade bara åt Uysar och till att Tar skulle vinna nästa dist. Jag hade ju ästa var stolta spelmåten. Tror jag Tar hade Tar diktna där hade ju. Jag visst angalöt ju jag flyr jag och hon lärde ästning av time. Viljen till att vinna och havna om honom särliga. Klaksvíkingar vill jag vinna och särliga havna om honom. Och sötte allir i månaderna. Vi skulle vinna det nu, här och nu. Och vi gör det då. Skulle sitta kosta värt oss att ut ta för 25 år sedan eller något där. Jag hade det här blott innan för jag hade just det. Jo. Jag sa att vi kör jag bred nu så att jag inte har stått på boxen men det tog. Jag blåste på mig så vet. Jag var ju skulle gå med det. Detta brukte KUI. Detta var trots att jag KUI. Jag har inte hett er tant Trotjan så det brukte lugga för början. Ödlig för att så är nästan gint. Tvej för det. Detta spelade vi då i. Du sa att jag har tidsmål, jag har gått med Röjna och detta ska jag välvårdas, det var säkert.
Han är kommande.